Kör. Tjå allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag, Måns och Joel dra till Alice och filma en video. Först ska jag dra till sjukgymnasten för jag har en liten överansträngningsskada. Vi ska kolla vad det är. Och sen ska vi dra direkt till Uppsala. Jag börjar videon här inne för att, ja, det här är vad som händer ute. Så nu ska jag bara käka, sen så drar jag till sjukgymnasten och sen möter jag upp grabbarna i TC. Så börjar de mot Uppsala, så vi ses på tunnelbanan, I guess. Så, då är jag klar hos sjukgymnasten och ska vänta på killarna här i TC. De borde komma om det är 5 minuter, tror jag. Jag och Joel ska hämta ut 2 korvar från pressbyrån som när vi vann. När kommer vårt tåg då? Om typ 10 minuter. Nej, vilken tid det exakt? Typ 27, jag vet inte. Ja, den är 21 nu, så vi måste skynda oss. Skynda dig, fokus. Nu kör vi. Korvgubbarna. Oh my. Senap. Senap är skitgott. Kan du hälla på mitt? Hur går det? Det är bra. Om det kör. Ja, du måste skämta med. Oh, chilla. Så. Kolla vilken fin korv. Alltså, ni är fan dumma i huvudet. Det var ju skattekorvar. Ja. Vet du hur man åker dit? Nu har vi fått en liten trevlig situation här. Att vi råkade åka fel. Så dumma som vi är. Vi tänkte inte på att Kungsängen inte gick åt Uppsala hållet. Så nu är vi i Sundbyberg och ska åka tillbaka. Wow. Om jag vinner här nu så är jag en lucky boy. Hit my swag. Och edit style. Flash. Och sen bara kasta kameran. Åh, oh, verkligen. Sen bara fortsätter. Joel kan göra det hur sjukt lågt ner som helst. Hur? Jag kör. Jag såg det så mycket jag kan. Åh, vad onödigt. Varför? Nu är vi äntligen framme. Och nu ska vi gå. Det är så kallt! Nu är vi på väg. Det finns ingen jävla trottoar. Och det är typ 15 minus och jag tappar bort mina vantar. Wow, wow, wow. Tja och välkomna till en ny video här på Team Flame. Idag hade vi tänkt påbörja en ny serie här på kanalen där vi testar olika parkourhallar och parkourparker runt om i Stockholm. Och ibland lite utanför Stockholm också. Idag är det första avsnittet och vi är på Alice och ska träna och testa parkourparken. Måns, vad tycker du? Vad tycker du? Det är dåligt för de har träning där så det är inget bra. Vad tycker du? Det suger för det. Att det suger, det här. Det är träning, skit med barn. Nu lite off cam har jag tränat lite på Webster. Och det gick in lite lättare för mig, tekniken än front. Så nu ska vi se vad jag som händer first try. Stäng in då. Jag vill bara se hur det ser. Okej. Ja, här kommer jag. Typ. Ja. Jag måste ha den runt halsen. Och så varsågod och kör. Jävlar, jag trodde jag skulle hinna snika här. Joel progressar wallflip. Och vi filmar PK Lines. Yeah. Kör. Nej, förlåt, ner. Okej. Okej, okej, okej. What the fuck? Jag ser också. Nej! Kör. Vattenpaus. Åh, läsk. Jag vet. Här för chill. Jävla stort. Okej.
Någon kommentar? Här suger. Ja, dubbla byxor. Kör. Mm. Vad fan, kör då. Där borta landar ett U. Där är moln. Moln. Ett graffitimosse. Det är nice, nice, nice. Måns! Det är nice. Han har lärt sig volter idag. Ja, det är nice. Den är på! What the fuck, mate? Wow! Oh my god! Free run! Äkta H&M! Kör. Aj! Så hoppas ni gillar den här videon. Om ni gillar den här typen av videos, lämna en like. Då gör vi fler sådana här, bästa parkourhallar och parkourparker. Men det spelar ingen roll om ni gör det om ni inte likar. Men ni får likea så blir vi skitglada. Likea! Turn down for what? Nu sitter vi och käkar. Klockan är typ 9 snart. Johan har inte fått sin mat än. Vi måste äta snabbt för att inte komma hem typ 11:30. Då blir mamma ledsen. Oj, vart tog du vägen? Mås på riktigt. Du är bara 5 stycken på den. Snälla. Du... Vi får köra power walk för att hinna. Einstein. Joel letar efter ställe att pissa på. Han urinering, det är ett brott. Nu måste ha celebration för att vi hann med tåget. Ska vi ta en sån här med 6 stycken? Nej. Jo, de är mycket nice för man kan ha sina väskor. Nej. Jo. Vänta, du är helt så här röd. Kallas att vara kall. Flash. Proud Fortnite. Nu är vi äntligen framme i TC och vi är skittrötta. Men inte han, för han är skitpig. Du är så här trött klockan 1 på dagen. Och sen så här klockan 10 på kvällen. Du har kört PK hela dagen. Då har de tabletter och lite ur och då bara... De har skaffat så att dö dem hela dagen. Ey, vi borde polarisera dem bara. Dra en line och bara... Festa hela natten med frita på lite röda. Jag skulle säga tribalotska, jag skulle inte säga det. Tribala på dig. What the fuck? Han dansar. Jävlar vilka skills den där killen har. Åh, inte snö. Åh, hybrid. Jag älskar Stockholm. Kolla. Snälla. Ja, där. Man, jag tror jag fick den på film. Snälla. Det kommer vara för mycket snö för att filma vår vinterreddit nu. Vi är inte ens klara med det. Nej, alltså snöhögar. Jag ska kötta hela dagen imorgon. Fixar. What the fuck? Nej. Aj. Okej. Jag går hem. Hej då. Min kamera. Åh, det var ganska bra ljud. Men där han igen. Tre rad. Igen. Tre var Lotski. Nej. En. Två. Tre var Lotski. Nej. Vänster. Ja. Ja. Vi ses. Det här var så fucking. Nu fick ni hänga med. På den här dagen när vi filmar in Alice video. Ni fick se lite av det som inte kommer med i den riktiga Alice videon. Håll käften! Och nu fryser mina händer till is. Like, prenumerera så ses vi i nästa video. Helvete vad det snöar. Vi ses.